Nubbe, dans och sill, midsommar och semester står runt hörnet. Och väljer du blommor eller väljer du aktier att lägga under kudden? Dessutom ställer vi oss frågan, är det några gamla nyårscase som våra analytiker önskar att de aldrig hade gett? Varmt välkomna till Börslunch. Det är onsdag idag, den 17 juni. Du tittar på ett förbandat specialinslag eller specialuppbörslunch helt enkelt. När det här visas har Riksbanken beslutat om sin storränta. Fed väntar ikväll. Något stalltips inför den? Ja, det är oförändrat på båda. Oavgjort. Oavgjort på båda, säger Martin Blomgren förstås på EFN. Peter Hedlund, du är också vår betting- och idrottsexpert. Några tankar i VM så här långt? Nej, men en fantastisk start. 5-1 mot Tunisien hade man inte kunnat drömma om bättre start. Så att vi ser fram emot resten av det här mästerskapet. Och en ganska bra start på sommarbörsen får man också säga. Oförtjänt bra nästan. Vi är redan på ganska höga nivåer. Men alltså IPO-klimatet börjar tina upp. Så riskaptiten är ju tillbaka på topp. Inte minst med SpaceX och efterdyningarna där. Ja, inte bara SpaceX. Vi har svenska noteringar som har gått bra. Så att riskviljan är tillbaka efter en lite skakig del av första halvåret i alla fall. Det är sillätartider. Ni pratade om blomster och börsattiraljer under kudden. Har du någon sälj till sillen reflektion? Ja, men det här klassiska ordspråket, köp sillen sälj till kräftorna, har ju varit, om man tittar lite längre tillbaka i tiden så tror jag det är hälften som har varit plus och minus. Förra året var det lite upp efter 2 år ner innan, så att man ska nog inte bygga hela sin strategi på just det talesättet. Nej, men jag noterade faktiskt att jag tror att juli procentuellt sett är en av de bästa börsmånaderna faktiskt. Så det sätter ju hela den... Ja, man får ju halvårsrapporterna under juli, så att det brukar vara det som sätter tonen. Men Peter, hur tänker du då inför stundande sommarsemester och det här börsklimatet? Ja, men jag tycker sommarbörsen ska man ju passa på att vara aktiv på. Sen kan man ligga i hängmattan, men kan man ställa in kurslarm också och bevaka de aktier man är intresserad av. För likviditeten går ner och som Martin säger, rapportperioden är igång. Kan de små missar också göra stora rörelser på vissa aktiekurser. Då kan man liksom vänta där på sitt kurslarm och hoppa in och handla och fynda. Vi närmar oss ju halvår av 2026. Och när vi började det här året då fick ni komma med lite case. Det är mycket som har hänt. Kanske inte allt som spelat ut precis som ni tänkte. Peter, du hade då med dig Adidas, Kopparbergs och Kambi. Lite av ett VM-tema. Jag tänker att vi kanske ska lyssna på vad du sa om Kambi. Kambi, de har ju 60% av verksamheten i Americas då, där Brasilien är senaste tillskottet. Och det är klart att VM är större än någonsin, fler lag, fler matcher. Det borde kunna bli en bra boost. Man har bruttomarginaler på 85% ungefär. Så att det är villigt att de börjar växa. Det är det som är problemet med Kambi. Man tappar ju storkunder. Men om man signat 13 nya avtal här, man har moduliserat erbjudandet. Det borde kunna bli bra bara man får lite fart på tillväxten. Ja, inte så mycket tillväxt än, men kursen har ju gått bra hittills ändå. Exakt, för case var ju mycket det att får de lite tillväxt så kommer det synas i resultatet för en skalbar affärsmodell med bruttomarginaler på 85% ungefär. Så man växte 5% i Q1, växte i bita 63%. Vi fick exempel på det, kursen gick 20% och nu är det momentum inför VM. För vi har fortfarande inte sett siffrorna från VM förstås. Vi brukar ofta prata ölaktier tillsammans. Vill du reflektera över Peters val av Kopparberg i den här portföljen? Ja, men det är väl ett stabilt val. De har ju bra utdelning som man får bygga på. Så är det som alltid ett uppköpscase att de skulle kunna bli uppköpta av Budweiser som de har ett avtal med i Storbritannien. Men rapporterna brukar ju inte vara så där superspännande. Men ja, går det bra för England så kanske det går väldigt bra för Kopparbergs eftersom just cider är stort i UK för dem. Intressant reflektion. Tillägg till det? Ja, nej, men exakt. Det är ett lite tråkigt, stabilt bolag ändå. Växer vinsten 5% ungefär de sista 2 kvartalen. Men sommaren är deras högperiod och det är klart, som du sa, England och även Sverige. Ett bra VM är ju såklart positivt. Vad säger du om Adidas då? För när jag tittar på kursgrafen så tycker jag att det har gått sådär. Ja, men den har gått som index. Snäppet bättre än nästan om man lägger tillbaka utdelningen. Men hade en väldigt dålig start.
Egentligen lite obefogat tycker jag. Men Nike har ju gått dåligt så det har väl så att säga varit lite spridningseffekt där. Vi har fortfarande snackat om tullarna. Man har ju tillverkning i Vietnam och så säljer till Europa och till USA, vilket tullarna är då, ett stort problem. Men de har ju visat liksom, rapport efter rapport, starka siffror, återköp. Så kontentan är att du är ganska nöjd med casen som du hade med dig? Ja, men det tycker jag nog ändå. Ganska låg riskprofil och ändå lite bättre än index. Det var ju deras VM-boll som räddade ett av de svenska målen eftersom de kunde mäta då att det var en liten touch på Isak som gjorde att det inte blev offside-mål. Ja, Tackar vi för. för det är ett enormt skyltfönster för dem också i USA. De är stora inom fotboll såklart och löpning, men i Nordamerika är de inte riktigt så stora. Här får man ju synas överallt. Det är roligt att du nämner fönster, för det för oss in på ett av Martins case från förra året. Vi ska lyssna hur det lät den gången. Med den här värderingen de har nu, som har kommit ner lite, de hade kanske lite mycket ESG-lyft i värderingen och de här strukturella trenderna med att fastigheter som behöver energieffektiviseras, att de får med sig lite EU-direktiv och sådär, som inte riktigt har kommit än. Det kanske de får med sig lite av då, men värderingen blir lite för hög helt enkelt på grund av det här. Nu är det inte det längre, så att nu kan de på egna meriter växa lite och få upp marginalerna lite, så kommer även multiplarna följa med och då blir det ett bra år för Inwido. Ja, bra år för Inwido. Inte riktigt än, va? Inte riktigt än, nej. Året är inte slut, men de har haft det fortsatt tufft i konsumenten och så pekar de på ICs senaste rapport som inte var så bra. Lite på Mellanöstern-oron och att risk för att höga räntor skulle dämpa humöret och sådär. Men caset i sig tycker jag är kvar. De är hyfsat lågt värderade. De har legat på P-tal på 12 kanske och får lite EU-draghjälp förhoppningsvis på efterfrågan. Och så har de ett mål att omsätta 20 miljarder och 2030, nu ligger de 10 miljarder, kommer att kräva en hel del förvärv. Och det kom de igång med i slutet på förra året och har gjort ett par förvärv nu under våren också. Så att caset är kvar, men det har inte spelat ut det minsta än så länge. Så att, ja, så är det. BTS och Kalmar fanns också i Martins portfölj. Någon reflektion kring de bolagen? Ja, men Inwido gillar jag också till att börja med. Och jag hamnar ofta i sådana bolag som har haft det bra, går in i en tillfällig svacka egentligen, där man kan se en uppstuds. BTS är ett tydligt exempel på det egentligen. Men frågan är om de är tillbaka nu. Ja, men de var ju väldigt nedtryckta. Det är en strategikonsult som där det var mycket oro för att de skulle vara en AI-förlorare och att USA-vändningen inte skulle komma. Det man har sett i de senaste 2 rapporterna är dels att USA-vändningen har kommit, men också då att de har berättat att de har Anthropic som kund. Så att istället för att bli en AI-förlorare så har man börjat se dem som att kanske en av vinnarna då på AI-utvecklingen, och då har aktien belönats för det. Så att den är ju den av mina 3 case där som har spelat ut som man hoppades. Men det är ju samtidigt, om man tittar på kursgrafen hittills i år, så ser man ju så ganska stora hopp. Ja. Och nu i den senaste rapporten så gick ju kursen, men nu tycker jag ändå att han har liksom den har felat ut lite mellan rapporterna, men det är de 2 senaste rapporterna som är de stora upplyften, och hela den mjukvaruoron som fanns i början på året tryckte ner dem, så släppte det lite, kanske är tillbaka lite, jag vet inte, men jag tycker det kan finnas lite till att ta där faktiskt. De har ju väldigt ambitiösa mål både för tillväxten och marginalen, så att är de ens i närheten att komma tillbaka dit så finns det mer att hämta. Kalmar ligger i linje med Stockholmsbörsen trots att det är ett finskt bolag. Kort reflektion där. Ja, men de gör ju kranar och annat till frakt och fartygsterminaler och sådär. Så de är ju inte bra av den här geopolitiken som har stoppat upp. Så det har hållit tillbaka dem lite. Men den är väl okej liksom. Men det har inte lyft riktigt. Men om vi ska blicka framåt då. Jag gillar ju sommar, jag gillar midsommar, jag gillar blommor och brukar kanske inte jätteofta lägga 7 blommor under kudden. Brukar du lägga aktiebrev under kudden? Ja, men hellre skulle jag säga. Och då undrar jag, vilka aktier tycker ni att man ska lägga under kudden nu? Peter, du vill lägga fastigheter? Exakt. Fastigheter. Ja, väldigt hög kudde. Men en trygg kudde också, en stadig kudde. Har det varit skakigt länge nu då förstås, med räntorna som har gått upp. Och vi har inte riktigt fått liksom det här lyftet. Vi har ju vakanser på kontorsmarknaden också. Vi har valt Balder då som fastighetsaktie. Där är det mycket bostäder som också är det tufft. För det är låga avkastningskrav, höga räntor för ett stort genomslag. Men ska man ha någonting i fastighetssektorn så tycker jag Balder är liksom ett bra. Det fångar lite allt. Man har mycket bostäder då, men det är också kontor, det är handel, det är industri. Man har ett väl diversifierat bestånd.
Helsingfors är dock lite stort och bostäder där har haft det lite tufft. Så det är väl det som är det. Men 10 gånger förvaltningsresultatet, det tycker jag är billigt. Vi pratar ofta om att vi väntar på någon slags trigger som ska vända sentimentet i den här sektorn. Balder illustrerar, aktiekursen ni tittar på illustrerar ju hela branschen ganska tydligt. Vill du se en sån trigger eller tror du det här kommer att ordna sig av sig själv? Alltså, det är klart att skulle räntorna börja komma ner så hade det varit positivt. Men någonstans är det så här, kostar det 10 gånger förvaltningsresultatet för ett sånt stort bolag med så bra historik, med sån kompetens. Selin har ju klivit tillbaka från ledarrollen nu som ordförande. Men det här kommer ju att bli bra på tid. Och medan man väntar så får man då kanske 7-8% från det här förvaltningsresultatet. Så att jag tycker man ska tålamod och inte vara så stressad. Nike, du som själv är namngiven efter segergudinnan. Nike, vad representerar Balder för dig förutom ett fastighetsbolag? Godhetens gud. Godhetens gud, ljuset och skönhetens. Tack för den. Lilla gudomlighetspassusen. Om man inte vill vara på gudalika höjder så kan man återvända till lyftkranen. Du nämnde ett sånt bolag och har ett annat i din favorit här. Hiab har jag tagit med den här gången. Då. Det är en annan del av gamla Cargotec där också Kalmar kommer ifrån. Och Hiab gör de här kranarna och lyftarna som man ser bak på lastbilar och skogsmaskiner och annat. Noterat på Helsingforsbörsen, ett bolag som har ganska ambitiös agenda för att öka serviceintäkterna. De sålde det tredje benet av Cargotec som heter MacGregor och fick en jättekassa. Så att de kanske ser lite dyra ut om man tittar som hastigast, men det är för att de har den här otroligt starka balansräkningen. Så man väntar på att de ska sätta den i spel och det gjorde de här veckan när de köpte ett kanadensiskt bolag som jag tror heter Labrie, eller uttalas Labrie. Som då gör kranar och andra grejer till sopbilar helt enkelt. Environment cars eller vad det heter på hemspråket. Så att, kassan sätter spel. Nu får de en liten skuld men inte så farligt. Köper vad som ser ut att vara ett jättefint bolag, hög lönsamhet och aktien reagerar positivt på det. Så att, bra start på året för den. Och kul med lite förvärvsdriven tillväxt kan jag tycka också. Sommar innebär ju skrubbade knän och kanske ett och annat plåster, koloplast. Visserligen stomipåsar och lite annat typ av hälsovårdsprodukter som är störst i det bolaget. Men det finns också tillbehör för sommarskrapade barn. Ja, men det är ett brett bolag, men som du säger, stomipåsar, kateter, den typen är ju de dominerande delarna här. Och där ska vi inte ha förvärvsdriven tillväxt. För det som har ställt till det lite, man har gjort 2 dyra och ganska dåliga affärer faktiskt. Det ena var Kerecis här som gör sådana här fiskskinsplåster kan man säga, mot brännskador och sådana saker. De försvann ur ersättningssystemet i USA nu för deras dyrare produkt. Så där gör man nollresultat nu och har ingen tillväxt egentligen. Det där köptes in snarare som ett tillväxt och lönsamt case. Så det blir ju dåligt. Aktien är 70% egentligen senaste kanske 2 åren eller någonting. Man har ju en stabilitet, växer 7% organiskt egentligen senaste 10 åren. Har gjort så nästan också första halvåret här. Alla segment växer. Är stabilt någonstans men har haft lite problem här om de här förvärven. Nu är det lite mer tillbaka till kärnaffären. Och ett tryck på en börs som ser ganska dyr ut. Det här får man för 14 gånger vinsten. Skuldjusterat då. Det låter som ett oerhört defensivt case. Ja, jag tycker en bra backlinje, det behövs i alla fortfarande. Men det låter ju lite som ett tema om man tittar på kursgraferna som att det är ganska nedpressade aktier som du tittar på. Ja, och det blir ju så att hittar man någonting där priset har gått ner men det fortfarande finns liksom en sund kärna, det kommer liksom se bättre ut kommande år. Där gör man ofta de bästa affärerna. Sen finns ju alltid faran då att det inte vänder upp om man fastnar här nere och snarare fortsätter att urholkas lite. Men här då, finns det någon trigger i närtid ser du som kan vända kursen nu? Alltså det är bara att det ska stabiliseras egentligen. Man växer ändå första halvåret här och det ska egentligen bara vara att marknaden helt enkelt känner att de inte behöver oroa sig. Men det finns en viss oro också från kinesisk konkurrens. Och sen att man tappade det här då, Kerecis plåstret egentligen från ersättningssystemen. Det kan ju också sprida sig ifall sjukvården får mindre budgetar världen över och börjar så att säga strama åt vad de betalar. Men jag tror ändå någonstans får man se att liksom, vi kommer kräva mer och mer sjukvård över tid, inte mindre. Så jag tror egentligen att det där kommer finansieras ändå över tid. Jag tycker det är intressant att den case när jag kommit med båda 2 pojkar. Men det är lite dåligt med midsommarkänslan i de här aktierna. Eller vad säger du? Ja, men man kanske ändå... Vi hade lite Kopparbergs tidigare, men man kanske vill skölja ner med någonting annat. Lite annat, ett danskt case kanske. Royal Unibrew har jag tagit med mig som jag tycker är ett superspännande läge just nu faktiskt. För de gör ju öl och andra drycker och de tappade då sitt licensavtal med Pepsi under våren här.
som de har haft i Norden. Och då föll aktien med 25%. Det syns väldigt dramatiskt kursavtryck i grafen. Men det som kommer att hända är att de tappade först 2029. Så precis som Peter är inne på här, på närmaste åren så kommer det inte hända någonting egentligen, utan de kommer att fortsätta som vanligt. Men det som har hänt är att aktien har gått ner. För att man är rädd att de inte ska kunna täcka upp det här då med antingen egna varumärken eller att de tecknar ett nytt licensavtal med någon annan cola-tillverkare. Och den här långa omställningstiden har ju att jag ändå tror att de skulle kunna lösa det på egen hand eller med ett nytt licensavtal. Och då är de alldeles för billiga för att de har en ganska intressant strategi med att de har en del stora lokala varumärken och så har de här licensavtalen. De är ju mycket mindre än Carlsberg, men de är den näst största bryggan på Köpenhamnsbörsen. Så det är ett riktigt spännande timingmässigt om de lyckas rida ut det här. Men är det också timingmässigt nu när det är VM att det här är en kortsiktig vinnare också? Ja, lite så är det. För att förra rapporten var faktiskt bra, men det var ju ingen som brydde sig om det eftersom de berättade om det här tappade licensavtalet samtidigt. Så att nästa rapport kan bli ganska bra, det är väl ganska givet. De har ju till exempel Faxe och Faxe Kondi som är stora i Danmark som några av sina varumärken, men också Lappinkulta och i Finland också den här Lonkero. Ja, precis. Gindrinken. De köpte Hartwall för ett antal år sedan, så att de har hela deras portfölj också. Ja, men en liten spaning. Jag var faktiskt på Finlands kryssning ganska nyligen. Och där är det bara det. Man ser inte Kopparbergs när man är i taxfree där. Tycker det börjar ta sig ändå lite midsommarkänsla här i portföljen. Hur ska du möta det här svalkande ölcaset? Ja, man får ställa från bordet då. Lite Abbasil kanske, lite OLV-chips. Kalles Kaviar kanske någon har också på egen. Ett norskt konglomerat. Som kallas Orkla. Också en aktie som egentligen har gått bra över tid. En ganska fin historik, men lite spretigt. Det är väldigt många bolag här. Och sen då har man nu tappat ungefär 30% på kort tid där hälsodivisionen, de egentligen kan sälja fiskleverolja, liksom kosttillskott och sånt där, har liksom haft en dålig utveckling. Men samtidigt har man noterat den indiska verksamheten till en bra prislapp. Man har liksom stabil verksamhet. Sen kan man också vara lite orolig för att de har något som heter Jotun, färgtillverkande beläggning med båtar och bland annat. Nere i Egypten har man också en stor business där, så egyptiska valutan har slagit. Så, ja, det är lite spretigt, men 15 gånger vinster ungefär, 5% direktavkastning, ska växa vinsten 7%. Känns också tryggt. Känns som att det pågår en slags renodlingsresa ändå, även om det fortfarande är som du säger ganska spretigt. Är det en värdedrivare potentiellt på lite sikt? Har ju varit det. Man sålde ju vattenkraften. Man noterade Orkla in det här då. Så det finns alltid säkert lite delar att göra. Effektivisera delar också. Att, ja, det finns saker att jobba med, men kanske inte att jag ser någon sån där del som är riktigt undervärderad just nu. Ingen trygghet på det sättet. Martin, vad är ditt? Vi har ju bett er ta med 3 case var. Vilket är ditt tredje? Men mitt tredje case, det är lite in på det i början här. Börsen är ganska het. Det är noteringar som ska upp till rymden och det är riskviljan är på topp. Så jag tycker att man ska nästan alltid ha aktier för hela slanten. Men man ska ha lite cash nu tycker jag. Så att mitt tredje val blir att sitta med del cash. För att jag tror att det kommer komma ett bakslag någon gång här under. Kanske inte under sommaren, men någon gång under resten av året. Och det är ganska kul att ha lite pengar, lite torrt krut att skjuta med. Så att ha lite cash helt enkelt. Vad säger du om det, Peter? Ja, men jag har också lite cash. Men kanske, vi ska göra investmentbolag tidigare. Kinnevik har cash, men jag är lite rädd att de ska göra någonting dumt med. Det finns också ett litet bolag som heter Traction. Ungefär 40% av substanserna är kassa- eller räntebärande placeringar här. Och det är 18% rabatt. Så då får man lite rabatt på kassan. De får leva med några mindre kvalitativa innehav. Men det finns också en helt okej portfölj där. Så det kan vara en blandfond på steroider där, lite mellanväg. Ett bonuscase? Ja, 7:e caset är Traction. Innan det hade vi alltså kontanter, Orkla, Royal Universal, Coloplast, Hiab och Balder. En fantastisk midsommarbukett. Verkligen. Det blir 7 till slut ändå då. Ja. Perfekt. Lägg dem under kudden, men sov inte för länge. EFN Börslunch är nämligen tillbaka redan imorgon på torsdag. Och då kommer vi att snacka psykologi och på nytt önska er en riktigt glad midsommar. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.